Hej och välkomna till vårt digitala öppet hus här på Lars Petriskolan 7-9. Vad kul att just ni har hittat in här för att lyssna på information om vår skola. Jag heter Maja Mustonen och jag är rektor här på skolan. Jag heter Margarita Fernandes och är också rektor på skolan. Kunskap, kultur och kreativitet är våra ledord. Varför dem? Ja, kunskap, självklarhet. Det är vad skolan handlar om, vårt huvuduppdrag. Kultur, och Lars Petriskolan genomsyras av kultur. Dels genom profilerna, dels genom ett ämnesövergripande arbetssätt där kulturen är en viktig del genom samarbete med kulturskolan. Kreativitet. Elever på Lars Petriskolan använder sin kreativitet i profiler och i det ämnesövergripande arbetssätt som vi har på skolan. Alla elever på skolan arbetar ämnesövergripande och vi vill att alla elever väljer en profil. I det ämnesövergripande arbetssättet arbetar vi med ett tema varje termin på högstadiet förutom våren årskurs 9. De här temana kan handla om tema identitet, tema Örebro eller tema demokrati. Alla olika ämnen bidrar med sitt och vi examinerar naturligtvis utifrån kunskapskraven i de olika ämnena. Men sen avslutas temat med någon slags kulturyttring tillsammans med kulturskolan. Och det kan vara vernissage, lyrikafton eller musikal. Vi har följande profiler på skolan. Makerspace, som är teknik, programmering och kreativt skapande. Kultur, drama, bild, musik, dans och engelska. Samt idrott och hälsa. När ni har profil på skolan så har ni utökad schematid med 50 minuter i veckan. Profilen ger ju er en chans till fördjupning inom någonting som ni är intresserade av. Vi vill verkligen poängtera vikten av att ni tänker igenom era profilval noga. Ni ska ha den här profilen era 3 år på högstadiet och vi är restriktiva med byten. När ni har fått en plats här på Lars Petriskolan, då söker ni till profilen via en e-tjänst. Den hittar ni på vår hemsida. Och där ska du motivera varför just du ska ha en plats på den här profilen. Det kommer att finnas en deadline för ansökan till profilen och det är viktigt att ni håller den tiden. För kommer ansökaren senare så är det inte säkert att vi kan tillgodose ert val. Till hösten kommer vi att ha 6 stycken årskurs 9, 7 stycken årskurs 8. Vi planerar att öppna upp för 7 klasser i årskurs 7. Det kan bli färre utifrån antal sökande. Ni som går på Lars Petriskolan behöver inte göra ett aktivt skolval om ni vill gå i årskurs 7 hos oss. Tack för oss! Ni kan nu klicka er vidare och se filmer från olika delar av skolan samt profilerna. Hoppas vi ses i höst! Hej då!